Igår höll Feds Jerome Powell tal i Philadelphia där han bland annat kommenterade en avmattning på arbetsmarknaden och ökade risker för sysselsättningen. Elisabeth, du har ju lyssnat in. Vill du utveckla Powells resonemang? Ja, men huvudpoängen var väl att det egentligen inte var så mycket nytt från Powell utan att han upprepade ungefär samma budskap som när de sänkte räntan i september och att han sa att det de ser är att den bilden inte har förändrats. Alltså att det är ökade risker på arbetsmarknaden. Och därmed så gick han ju inte emot marknadens förväntningar om ytterligare sänkningar framöver och framförallt då inte vid nästa möte i slutet av oktober. Och samtidigt så görs som sagt ingen större förändring gällande utsikterna heller för varken arbetsmarknaden eller inflationen sedan septembermötet. Finns det en befogad oro att Fed agerar för långsamt här med tanke på riskerna för en svagare sysselsättning och en inflation som fortfarande beskrivs som ett problem? Alltså, det är klart att det här är en svår balansgång för Fed. Och så ska man också säga att den blir ju ännu svårare nu därför att de inte får officiell data på grund av nedstängningen. Så att de och marknaden famlar ju lite grann i mörkret just nu. Tittar man på liksom, aktiviteten i ekonomin så har den väl ändå hållit sig uppe kanske lite bättre än man befarade. Och det sa ju Powell också i sitt tal. Däremot de signaler vi får från arbetsmarknaden, det vi kan hitta, de tyder ju fortfarande på att det är ett ganska svagt läge, men egentligen både på efterfråga- och utbudssidan. Och det här var ju också någonting Powell lyfte fram, att vi är någonting vad de skulle kalla liksom no hiring, no firing economy. Alltså man anställer inte så mycket folk, men man gör inte så mycket folk heller. Men i ett sånt läge då betyder det att det behöver liksom bara en liten förändring av det här. Bara företagen drar ner ytterligare på anställningarna eller om man börjar att säga upp mer, ja, men då kan det väldigt snabbt skifta. Och det är ju det som gör att Fed måste vara på tårna just nu. Och utöver sysselsättningen så diskuterades ju en neddragning av centralbankens balansräkning och den pågående kvantitativa åtstramningen. Har det gått för långt? Nej, men de har ju signalerat att de börjar liksom närma sig målet och då har de ju satt upp där att när de når en viss storlek, ja, men då tycker de att det räcker och de har lite såna här buzzwords för det då, liksom, för att gå från väldigt, väldigt mycket till bara mycket kan man säga i överskottslikviditet. Och nu så sa han att ja, men nu börjar man närma sig den här punkten och det är ju också så att de har varit lite mer oroade för att det kan bli lite ont om likviditet vid enskilda punkter om det är några särskilda betalningar som går igenom i landet från Treasury sida till exempel eller någonting annat. Så att jag tycker inte det var så överraskande. De har signalerat att man närmar sig en punkt där möjligtvis att det kanske vi inte riktigt var där nu. Men nu låter det ju som att det här är ett beslut som de kan fatta ganska snart. Powell lämnar ju samtidigt utrymme här då för 2 ytterligare räntesänkningar i år. Räcker det för att väga upp för vikande statistik och stilla osäkerheten samtidigt? Alltså det är ju vad marknaden prisar liksom helt 2 ytterligare räntesänkningar i år på de återstående 2 mötena. Så att är det man levererar, ja men då lever man ju upp till marknadens förväntningar. Sen kommer det att räcka eller behöver man gå vidare ytterligare? Ja, men vi tror ju att man ska fortsätta mer. Och mycket är ju där en diskussion om vad är liksom en neutral ränta. Och där är ju Fed-ledamöterna lite oense. Men liksom någonstans, liksom, medianen där hamnar ju runt 3% och då har man en bit kvar. Alltså i det här läget, å ena sidan vi har inflationen, vi har uppåttrycket från tullarna. Men mycket tyder ju på att det här är en övergående effekt. Ja, du kommer få liksom lite kortsiktig skjuts uppåt men sen när du har höjt prisnivån och anpassat dem till tullarna, ja men då går det tillbaka ner igen och det viktiga är att det här inte sprider sig till andra priser. Och så länge som vi har en konsumentefterfrågan som inte är så där jättestark därför att hushållen är oroade för läget på arbetsmarknaden och vi har en svag arbetsmarknad som gör att man inte heller kan kompensera sig med högre lönekrav, ja men då behöver inte Fed vara så bekymrade för inflationen längre. Och i det läget kan man fråga varför ska de ha en åtstramande ränta i ett läge när ekonomin ändå trots allt liksom går tillbaka till ett normalläge och det finns den här oron för att fortsätter att försvagas på arbetsmarknaden, då kan det komma ett läge när arbetslösheten börjar stiga. Och börjar arbetslösheten stiga, då finns ju risk att man passerar den här punkten när man faktiskt inte kan undvika en recession och då gäller det för Fed att vara lite
snabbare än så. Så att jag tror nog att de kommer behöva fortsätta, men kanske den här pressen att göra några såna paniksänkningar på 50 punkter, den finns ju inte här nu. Men skulle det vara så när data väl börjar publiceras, att man börjar se något sånt i statistiken, ja, men då kanske de får snabba på lite ytterligare. Hur ser din prognos för Fed ut? Ja, men vi tror ju att de sänker då liksom i en gradvis takt, så att 25 punkter på de kommande 2 mötena och sen ytterligare då 3 sänkningar lite mera gradvis nästa år till en neutral punkt på 2,75-3% som nytt intervall. Och hur ser du på Feds mål att lyckas balansera inflationen och tillväxten med en mer försiktig och kanske reaktiv hållning härifrån? Vad är dina reflektioner på det? Nej, men det är en svår balansgång. Jag skulle säga att när man nu har fått lite, alltså när data ändå tyder på att aktiviteten och efterfrågan ändå i viss mån hållit sig uppe, ja, men då minskar ju då trycket på att man måste gå väldigt, väldigt fort fram. Men jag tror att om Fed skulle säga att ja, men nu är vi nöjda, då tror jag det skulle vara en risk för ekonomin. För jag tror att det är bra att röra sig mot en neutral ränta. Också för att kunna ha beredskap att kunna fortsätta lägre om det är så att det försvagas. Så det är ju mycket det här försiktighetsargumentet som styr nu. Att vad ska man vara mest orolig för? Ja, men man kanske ska vara mer orolig för arbetsmarknaden. Och då måste man lyfta foten från bromsen.